Då ska jag beräkna det här talet. Jag ser två stycken tecken här precis efter varandra. Så jag skriver om då 5 7. Det kan jag beräkna. 5 minus 7 det är detsamma som minus 2. Sen är det minus minus. Det blir plus här och plus 9. Minus 2 adderat med 9. Det är 7.